Hej! En introduktion till bevisföring för matte 4. Jag kommer att ta upp några olika punkter och visa något bevis som vi inte kommer behöva göra, men visa hur bevisföring kan gå till. Och vad den underliggande idén är egentligen. Eller en av de underliggande idéerna. Jag kan nog inte visa alla, för det vet jag säkert inte ens själv. Men poängen är i alla fall att bevisföring kan göras väldigt krånglig. Den kan också, behöver inte göras så krånglig som man kanske tror att den är. Men vad vi i alla fall utgår ifrån är något vi kallar axiom. Ibland kallas de postulat. Och det är någonting man säger är sant. Och man har bestämt att det är sant. Eller det är de man använder då. Och då kallar man det ett axiomsystem. Så bestämmer man att det här är någonting vi antar är sant. Och så utgår vi från det. För att vi måste utgå från någonting för att kunna visa någonting annat. Om jag inte kan utgå från att jag vet någonting så kan jag inte heller visa någonting annat. Så bevis är egentligen en slags slutledning av att vi vet det här och då vet vi också det här. Så från en sak till en annan så kan vi veta mer grejer än vad vi visste från början. Och då måste man bevisa det. Vi kommer också utgå från definitioner. Vi ska uppfylla definitionen och kanske en fråga. Visa att det här är en kvadrat, kanske en fråga. Då måste man ju veta vad en kvadrat är. Om du inte vet vad en kvadrat är så vet du inte hur du ska visa att någonting är en kvadrat heller. Och då måste du kunna definitionen eller någon definition för kvadrat. Det finns säkert flera definitioner. Samma gäller ju cirkel och andra sådana begrepp. Men vi kommer i synnerhet utgå mycket från satser när vi själva gör det i kursen. Jag kommer inte göra det nu när jag visar det exemplet jag kommit upp här. Men för att visa vissa saker så behöver man ibland använda andra satser. Om vi använder sats A så kanske den implicerar en ny sats B. Eller vill säga, vi använder sats A, ska inte skriva plus här. Så, vi använder en sats A och en sats C. Till exempel vinkelsumman i en triangel säger vi. Att alla de här tre vinklarna x, y, z, att de är lika med 180. Så kanske vi också måste använda någonting annat. Låt säga att yttervinkelsatsen här. Så har vi vinkel x, y. Och så har vi vinkel a här ute, en yttervinkel. Så säger vi att a är lika med x plus y. Alla de här går ju att bevisa då. Men ibland kanske man behöver använda den och den för att visa någonting annat. Man kommer utgå från satsen. Och då kan man ju fråga sig, hur vet vi att det här inte är ett cirkelresonemang då? Tänk om man behöver den för att bevisa den. Då kan man ju inte använda den för att bevisa den. Då bevisar de ju varandra. Så att egentligen bör man utgå från så grundläggande som möjligt. Och veta vad man behöver för att bevisa olika saker. Men vi kommer inte gå in så djupt på det nu. Utan vi antar att de satserna vi kommer använda. Vi antar att vi inte kommer föra några cirkelresonemang. Så vi kommer använda mestadels satser ändå. Och det är hela poängen med det här egentligen, att bara förstå vad matematik är. Matematik är uppbyggd på de här grejerna. Och genom att förstå hur de här hur de här relateras till varandra, så kommer vi få en mycket bättre förståelse för vad faktiskt matematik är. Till exempel så har matematik ingenting med experiment, laborationer eller dylikt att göra. Vi bryr oss inte om hur verkligheten förhåller sig till det vi gör i matematiken. Det betyder inte att verkligheten är helt oberoende av matematiken eller vice versa. Men vi behöver inte bry oss om det. Vi ser det som irrelevant. Vi behöver inte testa det vi kommer fram till experimentellt. Då matematiken bryr sig främst om logiken. Så här. Om vi tar fysik till exempel, så säger jag så här. Jag kan räkna ut att månen befinner sig i den riktningen om exakt 3 dagar på en viss koordinat. Hur vet jag om det är sant då? Och sanningen, eller så att säga facit, det får jag ju genom att jag tittar dit bort. När jag sa att den skulle komma. Om månen är där då. Då har jag någon mening bevisat det. Eller härligt att det jag sa var sant. Men matematiken bryr sig inte om empiri. Matematiken är empirilös. Vi bryr oss bara om de här egentligen. Sen kan man fråga sig, hur väljer vi de här då? Olika axiomsystem har olika axiom helt enkelt. Och om vi själva skulle vilja och vi är tillräckligt duktiga så kan vi skapa egna axiom. Men det är ingenting vi kommer göra nu, utan vi kommer använda sånt som redan finns. Så det här är lite den första introduktionen till det. Nu ska jag visa en sats som vi alltid har tagit för givet. Som vi aldrig har vetat innan.
Men som jag kommer visa nu. Jag har förberett lite här borta så att jag inte kommer göra fel här. Då ska vi visa det här. Vi kallar det sats. Och så säger vi att x gånger 0 är lika med 0. Vi ska visa att det här stämmer då. Vi har ju antagit att vi kan det hela tiden. Och det är ju väldigt rimligt att anta. Vi kan inte bevisa det här varje gång vi gör en beräkning. Det skulle bli alldeles för krångligt då. Men vi måste utgå från vissa saker i alla fall. Och då ska vi använda vissa axiom för att kunna visa att det här är sant. Så de axiomen vi behöver. Jag kommer inte skriva upp alla som vi brukar använda. Men jag skriver upp de vi behöver till det här nu. Det här är ett axiom. Det är att A plus 0 är lika med A. Det vill säga att det här är identitetselementet för addition, säger man. Så när vi pratar om den här så kan vi tänka i termer av identitet. Identitet. Och så, ja. Identitet bara, det räcker så. Den kommer vi behöva använda, och det här säger vi är ett axiom. Att när man plussar noll så händer ingenting. Det betyder i någon mening att vi klarar oss inte utan den här. Vi behöver den här för att kunna visa andra saker. Men den här behöver vi inte. För att med hjälp av de axiomen vi redan har valt så kan vi bevisa den här. Och då blir det en sats då. Så där säger vi en identitet. Vi behöver också distributivitet. Och den säger egentligen att A gånger B plus C. Är lika med A gånger B. Plus A gånger C. Det här känner vi igen från högstadiet som parentesmultiplikation. Och när vi tar oss åt det här hållet så känner vi igen från matte 1, något vi kallar faktorisering. Eller utbrytning, förlåt, som leder till en viss typ av faktoriserad form. Så att ta sig därifrån till dit kallar vi processen att bryta ut. Och att ta sig därifrån till dit kallar vi multiplicera in, som man ofta ser. Och det här axiomet kallas distributiv. Är det adverb nu? Distributivitet kallar vi det. Distributivitet. Sätter vi lite parenteser runt om också. De här två kommer vi behöva för att kunna visa att det här stämmer. Och då gör vi ett bevis på detta då. Då måste vi utgå från någonting vi redan vet. Nu råkar jag veta redan innan att vi bara behöver de här. Men det är för jag har suttit och prövat det här innan. Det är svårt för mig att veta det direkt. Men jag fick väl sitta 10 minuter något innan jag kom på hur, på ett sätt, ett fiffigt sätt man kan göra det på. Så jag kommer använda de här två axiomen och så kommer jag använda en konsekvens av likhetstecknet. Och likhetstecknet säger att du får göra samma sak på båda sidor så länge du kan gå fram och tillbaka igen. Till exempel, jag får plus 1 på båda sidor. Och anledningen till att jag får plus 1 på båda sidor är för att jag kan gå tillbaka till det ursprunget, till det tillståndet vi hade tidigare. Om jag skriver x är lika med 2 så får jag plus 1 på båda sidor och säger att x plus 1 är lika med 3. Så bara inom en notis här. Om x är lika med 2 så är x plus 1 lika med 3. Det här är en konsekvens av hur likheter är formulerade. För att vi ska bevara någon typ av ekvivalens. För att den här operationen att plussa 1 kan vi häva. Vi kan ta oss därifrån till dit och vice versa. Då bevarar vi ekvivalens. Och när vi bevarar ekvivalens så bevarar vi en likhet. För likhet är en typ av ekvivalens. Så det måste vi också använda. Men det här är inga axiom egentligen, utan det är en konsekvens av ekvivalensrelationer som är något annat. Som vi inte heller kommer behöva gå in på. Nu kör vi då. Så vi börjar med det vi vet. Vi vet att x gånger 0 någonting. Och vi vet då att x gånger 0 plus 0 är samma som x gånger 0. Och det säger ju den här. För om vi tittar på den, om vi säger att a är ju vilket tal som helst då. Om vi säger att a är lika med 0 så ser vi att det står 0 plus 0 är lika med 0. Om a är lika med 0. Så därför måste den här gälla. Det är en konsekvens av identiteten. Nu ska vi använda distributiva lagen på högerled. Då får vi x gånger 0 är lika med x gånger 0 plus x gånger 0. Nu ska vi nästa steg här göra samma sak på båda sidor. Så gör vi x gånger 0 minus x gånger 0. Så vi kommer göra minus x gånger 0 på båda sidor. Då får vi x gånger 0 plus x gånger 0 minus x gånger 0. Nu kommer jag ju på att jag glömde en sak här. Det här måste vi faktiskt också visa. Så vi lägger väl till den här också. Här uppe på axiomen. Säger vi att a minus a är lika med 0. Vi kallar den invers.
Den säger att det finns en additiv invers. Så att A minus A är lika med 0. Det är också ett axiom. Och då ser vi här då att här har vi ju tal A och ett tal A. Vi vet ju inte hur stort det här är än. För det är ju det vi ska försöka visa nu. Vi har ingen aning om att det här är 0. Så vi utgår från att vi har ingen aning om vad det är, va? Och nu ska vi, och det här kan vi se som ett A. Så här har vi ett tal A minus ett annat tal minus A då. Så att den här biten, den är 0. Och då är den här biten också 0 då. Så då får vi att 0 är lika med x gånger 0 plus 0. Och här har vi ett tal A, x gånger 0, vi vet inte vad det är än. Vi kan se det som A. Men vi vet att när vi plussar 0 så får vi samma som vi hade innan, va? Därav vet vi att högerledet här är bara lika med x gånger 0. Så för att 0 är lika med x gånger 0. Och nu har vi bevisat då att x gånger 0 är lika med 0. Ja, och vi behövde tre axiom för det tydligen. Det var ju typiskt att jag glömde den första här då. Men vi behövde den här. Att när man plussar 0 till någonting så händer ingenting. Vi behöver veta hur man multiplicerar in ett tal i en parentes. Och vi behövde veta att A har en invers. Och att A minus A är lika med 0 då. Det betyder. Och utifrån de här tre så kunde vi bevisa att det här gäller då. Att x gånger 0 är samma sak som 0. Ska väl visa en annan grej jag tänkte också. Nu börjar jag till papper här. Nu ska vi se här. Vi ska visa att sats. Ska visa att Beyoncé hjärta. Kristoffer. Nej, jag bara skojar. Det går inte att bevisa det. Det kommer brustet hjärta känner jag här. Men vi ska visa någonting annat. Det här är ju bara flum. Nu ska vi visa någonting ordentligt som vi faktiskt kan bevisa, va? Och matematiken är ju lite, den är ju lite dogmatisk i sin natur. Vi kan definiera saker, vi kan bestämma att saker är sant och så. Men tanken är inte att man ska göra det, utan tanken är att man ska utgå från så få fundamentala saker som möjligt för att visa någonting som inte är så fundamentalt. Och den här har ni också sett sedan högstadiet hela tiden. Ni har någon gång sett att minus 1 gånger minus 1 är lika med 0. Hur kan vi bevisa det här då? Eller, nej, inte 0. 1 såklart. Att när vi tar ett negativt tal gånger ett negativt tal så får vi ett positivt tal. Hur kan vi visa det? Ja, vi ska väl se vad som händer här nu då. Se om vi kan få till någonting fiffigt. Då börjar vi med beviset här. Jag vet att minus 1 och så 1 minus 1. Jag bara skapar den här ur ingenting. Det är för att jag känner för det. Vi kan ju fråga oss varför jag valde att skapa den, men det är en annan femma. Jag vet att det här måste vara lika med minus 1 gånger 0. Och anledningen till att jag vet att det måste vara lika med det här är för att 1 minus 1 är 0. Och det är för att det finns en invers. Om vi säger att vi använder ju den här, A minus A är lika med 0. Om A är lika med 1 så får vi 1 minus 1 är lika med 0. Så det här är ett axiom vi använder igen. Och så 1 minus 1 är lika med 0, alltså vet vi att det här stämmer. Och då vet vi att minus 1, 1 minus 1 är lika med 0. Vi vet ju redan att ett tal gånger 0 är 0. Så vi behöver ju faktiskt använda den här satsen också. Att någonting gånger 0 är 0. Så det behövde vi för att kunna visa det, i alla fall på det sättet jag ska göra nu. Det går säkert att göra det på ett annat sätt. Men i alla fall. Nu ska vi använda distributiva lagen. Hur man multiplicerar in det här talet. Det står ju gången här. Hur vi multiplicerar in det här talet i parentesen. Här. Minus 1 gånger 1 är minus 1 gånger 1. Och så minus 1 gånger minus 1. Minus 1 gånger minus 1. Så det är lika med 0. Så det enda vi gjort är att multiplicera in den i parentesen där. Den gånger den ger oss det där. Den gånger det. Så hela den gånger hela den ger oss hela det här. Och nu behöver vi ett annat axiom här. Och det säger att när vi gångrar någonting med 1. Det är identitetselementet för multiplikation. Så någonting gånger 1 är sig själv. Så här får vi bara minus 1. Och så minus 1 gånger minus 1. Och det är lika med 0. Så nu har vi bara en minus 1 kvar här. Och om vi vill nu får vi plus 1 på båda sidor. Så då gör vi det tycker jag. Då får vi 1 minus 1. Nu har jag plussat 1 här.
Och så har vi minus 1 gånger minus 1. Så jag plussade en etta framför här, fick vi den här nere. Då måste jag ju samma sak på den här sidan. Får vi 0 plus 1. Egentligen måste jag faktiskt skriva den åt andra hållet. 1 plus 0. Så att jag måste, om jag plussar den längst till vänster så måste jag plussa den längst till vänster. Den här biten vet vi ju 0. För det säger ju det här axiomet. Så här får vi 0 minus 1 gånger minus 1. Och 1 plus 0, det vet vi också är 0. Och det vet vi ju för att det här axiomet säger det. Eller 1, inte 0. För att när vi har ett tal a och så plussar vi det med 0, då får vi bara a. Så om vi har ett tal 1 och plussar med 0, då har vi bara 1 kvar. Och sen vet vi att 0 och någonting, det är ju bara 0. Eller det är ju bara någonting. Här va. Jag har glömt de vackra ekvivalensbilarna här också. Så 0 och så någonting, det är ju bara någonting. Så va. Och det är lika med 1. Så då har vi visat att minus 1 gånger minus 1 är lika med 1. Och om vi har det här, då tror vi säkert på att vilka tal som helst som är negativa gånger varandra är ett positivt tal. Men det beviset är lite mer ingående och så. Och det kommer vi inte kunna göra nu. Men vi vet i alla fall att minus 1 gånger minus 1 är 1. Och det är ju bra att veta. Så det här var lite introduktion till hur vi kan göra någon typ av bevisföring i alla fall. Då kommer ju hela tiden frågan till hur grundligt behöver vi gå? Och vi behöver inte gå så här grundligt. Vi måste inte visa de här sakerna varje gång. Utan tanken är att vi så mycket som möjligt ska försöka använda andra satser. Till exempel att vi kan använda Pythagoras sats utan att bevisa den varje gång. Vi kan använda Pythagoras sats för att visa andra saker och så vidare. Vi kan använda olika satser med varandra. Problemet som gäller då är att om vi har en sats och en annan och ska visa en tredje sats. Då kanske det är så att du faktiskt behöver den satsen för att bevisa den. Och då är ju inte beviset riktigt egentligen. Men vi kommer inte gå in på de detaljerna. Det blir för svårt att göra det. Så vi skiter i det helt enkelt. Vi kommer inte göra det. Så att vi släpper den biten bara. För tanken är bara att vi ska öva på bevisföring och förstå vad matematik är. Det här är en jättecentral bit av matematik. Så att vi vet saker och vi definierar saker. Vi bestämmer vad saker är. Vad kallar vi en kvadrat? Så en kvadrat är det här. Vad är en cirkel? Vad kallar vi en cirkel? Måste vi ha en definition för vad en cirkel är så att vi vet vad en cirkel är. Annars är det svårt att visa att någonting är en cirkel. Och utifrån de här två så skapar vi satser. Och vi kommer bevisa satser, ibland med hjälp av satser och ibland med hjälp av definitioner och så vidare. Vi kommer behöva använda alla de här. Men vi kommer inte gå in så mycket på de här bitarna. Vi kommer inte använda dem så mycket, även om vi kommer använda dem lite grann. Så kommer vi mest fokusera på det som är här uppe. Så, utan definitioner och satser. Tack!